Hej på dig, hej Göran. Tjena, på radion. Ja, jag tror det. Vad gör du ikväll då? Ska du sjunga? Ja, vi kom hit nu ikväll. Ja. Lugna puckar. Ja, vad gjort idag då? Jag har varit ute i Hungvik idag. Hungvik? Vad gjorde du då? Jag drack ur och har ett ord. Ja, Hungvik. Ja, träffade alla. Vi var så här kompisar. Ja, ja. Vad tycker du om hela världen? Hela världen, vad tycker du? Det är roligt. Jag bodde i Arvika förut, men nu har jag kommit in till... Jag bodde i Hungvik. Hungvik? I Hungvik, ja. Vad fan gör man där borta? En mil utanför Arvika. Ja, vad gör du där då? Kan man jobba med någonting? Jag jobbar med sågverk. I Hungvik? Ja. Stålverk? Sågverk. Sliter och jobbar varje dag. Vad fan? Alltså nu. Så jag är en hårt arbetande karl. Vad sliper du för någonting? Hyvler och sågar. Eller han är du säger, sliper han? Vem sliper du? Vem sliper du? Nej, det är en annan kille som har med mig. Ja, sån, ja. Han kommer här. Han han där känner jag. Han är skeptisk, han är nej då, vi kör hårt. Ja, vi kör hårt igen. Nu får vi inte stan och dricker en pilsner. Inte stan, vi är stan nu. Nu får vi inte stan och dricker en pilsner. Ja, vi är stan, mitt i stan nu. Ja. Mitt i Bölevud. Mitt i centrum. Ja, vad vill du fram till egentligen? Vad ska du göra ikväll? Ja, vad vi ska göra. Vi ska nog inte springa kassaskapet. Ja, det går. Ja, vi får se. Va, sa du? Vi dricker en pilsner och får vi se vad som händer. Då säger lycka till då. Mulan sen. Tack ska du ha. Mulan. Okej.